Så det är klart att det här blir en jättetuff uppgift för Bergen Åsa. Det vet vi om, och det här... Nu kör vi! Nu händer det! Matchen är igång! Det är Vira, här kommer läget! Kommer den in? Han får inte säga läget till! Oj. Det sker, men kommer snabbt ner på den situationen. Där kan man inte slarva i det uppspelet. Här kommer Sjövensen igen! Mbappe till Eusebio. Två legender. Schulit den tredje. Mbappe! Mål! Det är mycket hårt i gos inledningsvis. Här kommer han också i läget. Där kommer skottet! Vilken ledning! Lite till Ronaldo här nu. Han jobbar hårt med sin Ronaldo. Sin brasilianska Ronaldo till Eusebio som tar skottet! Oj, det är snyggt! Snyggt av Horty Goose. Bra passning fram där. 1-0 till Horty Goose. Sämmas ytterligare. Det gör att ÖFK, Östersund, ska göra mål för att gå om dem. Ut på kanten till Son. In i mitten på bottre. Där finns bara utanför Ronaldo som tar skottet på volley. Men Courtois räddar. Utökar ledningen. Det hade varit förödande för Djurgården faktiskt. Där kommer den. Kan Nicke komma? Och vilken räddning. Det är en jätteviktig räddning. Sista chansen här kanske. Nej. Där blåser domaren av. Och vi så ser att Bergen Åsa tar ett djupt andetag. Ja. Oj. Ja, spännande ska bli. Nu laddar vi för den sista sista matchen. Ja, fram en turligt till Mbappe. Lite alternativ. Kan komma skottlägga in straff. Och det är straff! Det är straff! Aj då för Djurgården. Mbappe. Är det Mbappe som drar ner Mbappe? Ja, och vi såg där. Det viktiga att göra La Croqueta i den situationen. Och sen så kommer han inte åt han. Och då kapar han bakifrån. Ja. Det var inte så mycket att snacka om. Viktig straff här för Gard. Vi hade ett par straffmissar igår i den här streamen. Det är Cruyff som kommer få lägga den. Ändra lite på ansatsen här nu. Se hur det påverkar. Här kommer ansatsen, här kommer skottet och det är mål. Ja, han stannar upp ett par gånger, fintar bort det. Giffarna har utökat sin ledning till 2-0. Säker straff från Gard, och nu måste alltså Alex göra tre mål. Just det, det var det snack om, det här bortamålet. Ronaldo in till Mbappe. Tjusigt spelat! Och det är kvitterat! Väldigt snyggt spelat. Jag tror att det är en liten flyt att den där studsar fram till Ronaldo. Men det är väldigt fint spelat innan dess. Och ett säkert avslut av Ronaldo. 1-1, vilken replik! Kick-off glitch, säger jag. Ja, vad är du? Kommer den här nu, möjligtvis? Där kommer Cruyff i alla fall. Cruyff finns där, var de kommer skottet! Vilket skott! Kolla på den här vänsterkanonen! Johan Cruyff, legenden från Nederländerna, utökar! Ytterligare ledning. Då är det tillbaks till tre mål för Djurgården som gäller. Stämmer bra det. Oj. Ja, men där ser man varför man ska dra till. Om man har till exempel Johan Cruyff som har 94 totalbetyg. Han drar till därifrån och då finns det inte målvakt i världen som tar den. Ja, det är fantastiskt svårt. Här kommer den utanför klara. Blank högt uppe. Till Ronaldo kommer skottet. Bra räddning utav De Gea. Östersund inte gör djupet. Här kommer Alecko. Kvitteringen kommer i den 85:e. 2-2. Ja. Sammanlagt fortfarande underläge. 2-3. Men glada nyheter för... in i målet där kommer... bra flarisering utav... Vi får väl reda på här. Jag ska springa upp och försöka se om jag kan få prata med Gardin 9 här nu. Ja, vi slutar så att det blir i alla fall 3-2 till Östersund. Alla tabeller som kommer visas i bild nu.